Hej, jag heter Sanna. Jag har IF. Jag har varit gift 8 år med min man och jag tycker det funkar väldigt bra. Jag har ju IF-diagnosen, men han har ingen diagnos och det gör ingenting om den ena partnern inte har någon diagnos. Man kan ju vara gift med någon som har samma diagnos som en själv. Då kanske det blir ganska enkelt att förstå varandra, men jag tycker inte det spelar någon roll. Vi har en hund som heter Floke och han är en flatt border collie schäfer, en blandras. Och det är så bra för att vi hjälps åt med hunden, för att ibland måste kanske jag jobbar och jag går i skolan, så då måste min man kunna hjälpa mig när jag är för trött och ta hand om den. Och ibland lagar jag mat till honom och han till mig, så att man måste liksom alltid ta hand om varandra liksom och hjälpas åt när man har ett förhållande. Och vi gillar mycket att kolla på skräckfilm och sen tycker vi om att veta nästan samma mat, ibland restauranger. Så att, och bio är väldigt roligt, men oftast får jag bestämma, då blir jag nöjd.